Anställningsintervju. God dag, det är roligt att du är här idag. God dag, tack så mycket för inbjudan. Varsågod och sitt. Tack, jag ser fram emot samtalet. Berätta gärna lite om dig själv. Jag har jobbat på kontor och hjälpt kunder. Vilka var dina viktigaste uppgifter där? Jag skrev mejl och svarade på samtal. Varför vill du byta jobb? Jag vill lära mig mer och utvecklas. Varför sökte du jobb hos oss? Jag tycker ert företag är mycket intressant. Vad förväntar du dig av den här tjänsten? Jag önskar ett bra team och tydliga uppgifter. Arbetar du gärna i team? Ja, jag jobbar gärna med andra. Hur hanterar du stress? Jag håller mig lugn och söker en lösning. Det är viktigt i vårt arbete. Ja, det lärde jag mig på mitt förra jobb. Vi erbjuder också vidareutbildning. Det är toppen, jag lär mig gärna. Har du fler frågor? Ja, hur ser en vanlig arbetsdag ut? Du jobbar mycket i team och pratar med kunder. Det låter mycket bra för mig. Tack så mycket för samtalet. Tack för din tid. Ett möte med kollegan. Hej, du måste vara min nya kollega. Ja, precis. Idag är min allra första dag. Välkommen till teamet. Jag visar dig allt viktigt. Tack så mycket. Jag är faktiskt lite nervös. Det är helt normalt första dagen. Allt är nytt för mig. Här är vårt huvudområde. Vi kallar det kontoret. Här arbetar alltså alla tillsammans. Precis, här sitter de flesta och jobbar med projekt. Det ser lugnt och mycket ordnat ut. Ja, vi jobbar fokuserat, men vi hjälper varandra också. Det låter bra. Där borta är köket. Perfekt för en liten paus. Just det, där kan du göra kaffe eller te. Bra, jag dricker kaffe varje morgon. Då kommer du använda köket ofta. Det tror jag också. Här är ditt skrivbord, direkt bredvid IT-teamet. Det är en bra plats. Så kan du snabbt ställa frågor. Det hjälper mig mycket i början. För idag börjar du väldigt enkelt. Vad ska jag göra först? Läs vår guide och sätt upp din dator. Okej, det gör jag. Om du har frågor, kom bara till mig. Tack så mycket för din hjälp. Befordran. Hej, har du kanske en minut för mig? Ja, kom gärna in. Tack, jag vill prata om mitt jobb i IT-teamet. Gärna, vad vill du prata om exakt? Jag har nu arbetat här i 2 år. Ja, och du har gjort mycket bra arbete under den tiden. Tack så mycket, det gläder mig att höra. Du har också blivit en viktig del av teamet. Just därför ville jag ha det här samtalet. Okej, jag lyssnar. Jag känner att jag är redo för mer ansvar. Vad menar du exakt med mer ansvar? Jag vill gärna leda små projekt och fatta beslut. Det är ett stort steg. Ja, men jag är motiverad och vill utvecklas. Har du redan erfarenhet av projektarbete? Ja, jag har jobbat internt med några projekt. Det stämmer, det minns jag. Jag vill gärna ta nästa steg. Ber du mig nu om en befordran? Ja, det är precis det jag önskar. Jag tycker det är bra att du är öppen. Min utveckling här är ju mycket viktig för mig. Jag behöver lite tid att tänka på det. Det förstår jag naturligtvis helt. Jag ska titta noga på ditt arbete igen. Tack så mycket. Det betyder mycket för mig. Vi pratar om det igen nästa vecka. Det låter bra, tack för din tid. Problem på jobbet? Hej, kan vi prata kort om projektet? Självklart, vad är problemet exakt? Jag tror inte att jag blir klar till fredag. Det är verkligen väldigt snart. Ja. Uppgiften är större än vi först trodde. Vad beror det på? Det finns fler detaljer och jag behöver mer tid.
Jag förstår, det händer ibland i projekt. Jag ville informera dig tidigt. Det är bra. Kommunikation är mycket viktig. Jag vill ändå hitta en bra lösning. Då tänker vi tillsammans på det. Kanske kan vi skjuta upp tidsfristen lite. Det är en möjlighet. Då kan jag göra arbetet bättre och snyggt. Vilket nytt datum föreslår du? Jag kan bli klar till nästa onsdag. Det låter mer realistiskt. Då har jag tid för alla uppgifter. Bra, då gör vi en ny plan. Ja, det hjälper mig mycket. Vi måste också informera teamet. Det kan jag gärna ta hand om. Mycket bra, det visar ansvar. Jag vill att projektet ska lyckas. Det ser jag och det är viktigt. Tack för din förståelse. Inga problem, vi hittar lösningar tillsammans. Jag är helt redo för det. Jobba hemifrån. Hej, kan vi prata en stund? Ja, vad gäller det? Jag vill fråga om att jobba hemifrån. Hemarbete är väldigt aktuellt nu. Ja, jag har tänkt på det och tror det passar mig. Varför vill du göra det? Hemma är det tystare och jag kan fokusera bättre. Jag förstår, mindre ljud kan hjälpa. Precis, på kontoret blir jag ibland lätt störd. Det känner jag igen. Hemma gör jag ofta klart uppgifter snabbare. Men det finns nackdelar också. Vilka tänker du på? Till exempel kan kommunikationen bli långsammare. Det stämmer, men jag har en idé. Okej, jag lyssnar. Jag kan skriva korta rapporter varje dag. Det vore en bra lösning. Så håller teamet sig alltid uppdaterat. Och du är ändå nåbar. Ja, jag är alltid online och tillgänglig. Det är viktigt för samarbetet. Teamet är väldigt viktigt för mig. Då kan vi göra ett test. Det låter bra. Vad sägs om en provmånad? Ja, kanske 3 dagar i veckan hemma. Det är en bra start. Så kan vi se om det fungerar. Precis, och sen bestämmer vi ihop. Jag ska jobba mycket fokuserat hemma. Bra, då testar vi det. Lösa ett problem. Vi måste snabbt prata om den aktuella rapporten. Ja, jag tror att du ändrade min del utan att fråga. Det stämmer, jag ändrade något för siffrorna var gamla. Jag förstår orsaken, men jag blev överraskad. Det kan jag förstå. Det är viktigt för mig att vi pratar innan. Ja, du har rätt, det borde jag ha gjort. Jag är inte arg, men jag var osäker. Jag ville inte göra dig arg eller ledsen. Det vet jag, men kommunikation är viktigt. Absolut, vi måste samarbeta bättre. Precis, särskilt med viktiga dokument. Jag bestämde snabbt, det var kanske ett fel. Det är okej, fel händer. Men vi kan lära av det. Ja, det är det viktigaste. Låt oss dela idéer tidigare framöver. Det tycker jag är bra. Kanske kan vi ha korta möten. Ja, det hjälper oss undvika missförstånd. Och vi är på samma sida. Precis, då blir det färre överraskningar. Jag ska också kolla mina meddelanden oftare. Det är en bra idé. Och jag frågar dig innan jag ändrar något. Perfekt. Då jobbar vi bättre ihop. Rapporten har ändå blivit bättre nu. Ja, det stämmer, men nästa gång gör vi det ihop. Det håller jag helt med om. Ett samtal med chefen. Hej, kan vi prata kort och ostört? Ja, självklart. Vad gäller det? Jag vill tala om min framtid i företaget. Det låter viktigt. Berätta gärna mer. Jag vill byta till en annan avdelning. Till vilken avdelning vill du gå? Jag är verkligen intresserad av marknadsavdelningen. Det är ett spännande område. Ja, jag tycker jobbet där är kreativt.
Det passar ju också bra med dina färdigheter. Just därför vill jag utvecklas där. Men det finns ett litet problem. Vilket problem menar du? Du är just nu viktig för vårt projekt. Det förstår jag såklart. Utan dig blir det svårt att bli klara i tid. Finns det kanske ett sätt att lösa båda? Just nu går det tyvärr inte. Okej, det är synd. Men vi kan prata om det senare, När passar det bra? efter att projektet är färdigt. Det låter rättvist. Då kan vi planera ditt byte bättre. Jag vill inte sätta teamet i knipa. Det visar att du är ansvarstagande. Teamet betyder mycket för mig. Den inställningen uppskattar jag. Då stannar jag här och arbetar vidare. Det gläder mig verkligen. Jag fortsätter ge mitt bästa. Sjukanmäla sig. Hej, kan vi prata helt öppet? Självklart, vad är det med dig? Jag känner mig väldigt trött och utmattad på sistone. Tack för att du säger det ärligt. Det är inte bara idag utan har varit i veckor. Det låter verkligen jobbigt. Ja, jag har ofta ingen energi kvar. Känner du dig trött även efter sömn? Ja, det är precis problemet. Det kan vara ett tecken på utmattning. Jag tror det är mer än vanlig trötthet. Hur länge har du känt så? Jag tror ungefär i 2 månader. Det är lång tid. Ja, och det blir allt svårare i vardagen. Kan du fortfarande koncentrera dig bra? Inte alltid. Ibland är det svårt att jobba. Det är ett viktigt tecken. Jag har också mindre motivation än förr. Då måste du verkligen ändra något. Vad skulle du råda mig till? Du borde ta några dagar ledigt. Bara pausa helt? Ja, din kropp behöver vila. Det låter vettigt. Kanske också mindre stress i vardagen. Ja, jag måste ta bättre hand om mig. Låt oss göra en plan tillsammans. Det skulle vara väldigt hjälpsamt. Vi ser vad som är bra för dig. Ja, det låter som en mycket bra idé. Ett nytt system. Hej, har du en kort stund för mig? Ja, vad är nytt? Jag har en idé för att förbättra vårt arbetssystem. Det låter intressant. Berätta mer. Just nu förlorar vi mycket tid med långa mejl. Ja, ibland är meddelandena verkligen för långa. Och ofta är viktig information svår att hitta. Det stämmer, jag måste ofta leta länge. Därför har jag ett alternativ i tankarna. Okej, jag är nyfiken. Vi kan använda en gemensam uppgiftstavla. Vad menar du exakt med det? Alla uppgifter finns på ett ställe och alla ser statusen. Ja, det låter överskådligt. Precis, vi sparar tid och jobbar mer strukturerat. Det vore verkligen hjälpsamt i vardagen. Dessutom blir det färre missförstånd. Ja, det händer ofta med mejl. Alla vet då vad som ska göras. Det gillar jag. Det finns bara ett litet problem. Vilket menar du? Nya system kräver utbildning. Och utbildning kostar pengar. Det stämmer, men kostnaden är inte så hög. Då bör vi börja försiktigt. Ja, kanske med bara ett team. Det är en bra idé. Så kan vi testa om det fungerar. Och vi ser snabbt resultaten. Ska vi ha en prövotid? Ja, det låter vettigt. Kanske 2 månader? Perfekt. Det är en bra period.